Ja. Självklart. Nu är det alltså med Fabian. Nu vet de hur det kostar. Kolla bullar igen. Gillar, kolla, hon bakar bullar till och med. Tycker du om bullar? Va? Vill du inte ha bullar? Nu ska vi se vad vi hinner med. Ja, så är det. Här var så här med. Kommer tåget här. Ankommande. Så, snabba ryck, snabba ryck, snabba ryck. Jag vet inte om man kan få det. Dörrarna. Kommer du ihåg det var sushi? Sushi? Ja. Ja, då? På onsdag när jag var mamma. Titta, nu kommer tåget. Sushi. Vilken timing. Men jag var sushi. Så. Du var på här. Här får du platsen, kolla.